Hur skapar man egentligen rätt förutsättningar för att maximera sparandet? Och vad händer med pengarna när man får ta del av den där ränta-på-ränta-effekten? I det här klippet så red vi nämligen ut de flesta frågor och funderingar man har kring att börja spara, hur mycket är rimligt? Och inte minst, frågan många ställer sig. Hur lång tid tar det att spara ihop till en miljon kronor? Hänger du kvar genom hela klippet? Ja, då kommer du få svar på det. Nu kör vi igång. Frida, hur sparar man ihop till en miljon? Hur fort går det? Bra fråga. Det beror verkligen på vem man frågar och vad man antar. Jag läste en artikel i en tidning med en insändare som frågade just det. Kan jag som vanlig inom ”löntagare” spara ihop till en miljon? Och svaret från redaktionen blev Ja, det är ju väldigt svårt. Du måste sätta av 2 500 kronor i månaden i 40 år för att få en miljon. För det första så blir det 1,2 miljoner, men det är inte där det stora felet ligger. Nej, det, det låter ju som en väldigt, väldigt, väldigt lång tid mm. för att spara 2 500 kronor, vilket är väldigt mycket, per månad. Ja. Men jag anar ju du att den det stora missen de gör, det är att de missar avkastning. Alltså... Ränta på ränta och avkastning. Exakt. Ja. Eh, så de har antaget antagit då att man sparar på sparkonto. Eh, och där det kanske är nollränta. Då. Ja, då tar det ju lång tid. Eh, men där är ju vi noga och säger det därför är därför vi tjatar om det här hela tiden. Ja, men, kortsiktiga pengar, sparkonto. Absolut. Långsiktiga pengar, ja men då måste det ju vara att växa. Ja. Annars blir det ju så här, annars tar det så här lång tid. Och det behöver inte vara 40 år som är långsiktigt utan 5 år, 10 år, 15 år. Pengar som kan få avvaras under den längre tiden kommer ju hinna växa mycket mer, utsätta dem för risk, få dem att ackumuleras mm. ta del av den där ränta-på-ränta-effekten, så kommer det gå betydligt mycket fortare ja, men än absolut. just 40 år. Absolut. Och jag fick faktiskt den där frågan igår. Menar, hur, ska man, hur ska man göra det med sparkonto? Och vad är det för typ av sparande man ska ha där? Jag, menar, jag får den frågan ganska ofta. Och då är jag väldigt noga med att säga, har inte för mycket pengar på sparkontot. Därför Nej. att pengarna i praktiken så minskar de i värde. I praktiken är det ju minusränta på sparkonto eftersom vi ändå har inflation. Eh, någonstans, eh, samtidigt som man inte får någon ränta på pengarna. Exakt. Mm. Så att, egentligen är väl typ sparkontot, det här bufferten eller det här mm. kortsiktiga extra du skulle behöva eller bara det pengar som du behöver mm. för att känna dig trygg. Men allting utöver det, låt de pengarna få växa utsätta för risk. Verkligen. Det är A och O i ett långsiktigt sparande. Så att frågan, eh, eller svaret på frågan, ja, så här, går en så sparar spara ihop till en miljon? Det är väl ja, om du placerar pengarna till risk och ha rätt tidsperspektiv. För det får man inte glömma heller. Ska man placera pengarna till risk, det är precis det vi, vi ja. pratar om nu, att du måste ha tiden på din sida. Börsen är ju ändå riskfylld. Och hur lång tid det tar, det har jag räknat ut här. Perfekt. Så det här är ju en... Jag gillar den här miljonärskalkylatorn. Här har jag nu räknat på hur lång tid tar det tar att spara till en miljon, givet då hur mycket man månadssparar. Mm och vilken avkastning per år man får. Så de två parametrarna kan vara bra att ha i huvudet. Hur mycket kan jag vara och hur mycket kan mina pengar växa? Och vad tycker du? Vilken, vilken är bra att räkna med? här, då? Eh, nej men så här Börsen kanske är i genomsnitt någonstans kring 8-10 Det är klart att det varierar lite över tiden, eh, men det är börsen. Sen beror det lite på, att väljer man fonder. En del tar ut en viss avgift och kanske det blir lite lägre. Medan några andra faktiskt kanske lyckas slå den där börsen och då blir lite högre. Men, så att någonstans här i mitten är väl ganska rimligt. Mm. Men det här så... var ju rätt många år. Ja, exakt. 67 år om man sparar 100 kronor. Sparar du 100 kronor och du får bara 6 per år, då kommer du upp uppnått en miljon mm. efter 67 år. Det lät ju rätt. Din livstid. Ja, så att ja. Den blir ganska så där ja. oinspirerande. Ja, lite oinspirerande. Absolut. Äh, kollar man längre här ut. 5 000 i månaden. Mm. Det är galet mycket pengar. Mm. Så att det, är liksom ett, det är ett tufft mål att kunna spara undan så mycket. Men nu om man kan det, då kommer det ta 12 år. Oj, men det är en helt enorm skillnad. Det är jättestor skillnad ja. däremellan. Och det är för att man får igång den här snöbollen mycket fortare, ja. som är ränta på ränta-effekten, helt enkelt. Ja. Så du brukar ju säga att det är viktigt att spara ganska mycket tidigt i ju mycket, man kan, ja, ja. Ju mycket ja. man kan. Sen är det ju klart att ens privatekonomi är det som kommer att sätta begränsningarna för hur mycket ens jag kan. För någon är ju 5 000 det är ju en drömsiffra. Eh, jag ja, kanske verkligen. bara kan 500. Ja. Då får det vara allt man kan. Men eh, Om man bara kikar på den här liksom, eh, grafen. Tar man de där 100 kronorna eh, med 6 där du tar 67 år. men Säg att du är en fantastiskt duktig investerare. Mm. Du lyckas få 14 Det är galet imponerande. Ja, verkligen. Ja. Då kommer det ändå ta dig 36 år. Det är ändå många år, ja. Precis. Och, och, vet du, då, är det så här, då är det 36 år där du konsekvent varje år får 14 mm. Det i sig är otroligt imponerande. Det är det, verkligen. Så att, men kikar man här borta på högersidan så märker man att 5 000, 6 det tar 12 år. 5 000 i månaden med 14 procent, det tar åtta år. Så slutsatsen då, att avkastningen spelar i alla fall till en början lite mindre roll då ja. än själva summan du sätter in. Men jag brukar vara ganska noga med att poängtera just för att inte, eh, man inte ska tappa sugen. För om man tittar på den här och tänker, aha är det 5 000 jag måste spara? Det känns ju svårt. Alltså, ja, det det ja. kan inte jag göra, det här med sparande kanske inte är någonting för mig. Så vill vi ju inte att någon ska Nej, tänka. Nej, är för alla. Sparande är för alla. Så då tänker jag i alla fall att ja, men, du kanske inte... Det kanske inte går de där 5 000 just nu. När man börjar med 2500 eller 1000 eller 500 eller 100 nu. Men försök att öka på då. Exactly. För att det är 100 kronor i 67 år. Att den där summan, den 100 lappen, den kan du faktiskt öka yeah. på. Du kommer ha någon form av löneökning. Någon kanske. form av löneökning, någon ja. form av förändring kanske i inkomsten under de här 67 åren. Yeah. Så att man får väl göra efter förmåga. Men jag tänker att det viktiga är ändå att komma igång eftersom, som vi har pratat om, tiden ändå är viktig yeah. i det här fallet. Därför att du måste kunna vara långsiktig om du ska placera på börsen. Eh, så har har en kort tidshorisont, ja, men då är ju risken att pengarna faktiskt faller i värde precis innan du ska använda dem. Yes. Eh, så att du måste ju ha den här långsiktigheten och ju tidigare mm. man börjar spara, ja, men desto lättare är det ju att ha den. Mm. Helt enkelt. Så att få igång liksom snöbollen. Eh, ju mer, ju bättre, men låt inte det liksom hämma dig. Det, no det kan ju vara så där att eh, någon månad lyckas man 2000, mm. någon månad 500. Mm. Då får det vara så. Liksom. Genomsnittet blir ganska bra. Ja, men exakt. Och jag tänker olika livssituationer. Ja, men ja. Går du på föräldraledighet, ja, men det är klart att du kan dra ner det här eller kanske skippa det helt då, ja. under den korta perioden. Och när du får lönehöjningen, ja. se till att också sparandet ökar på att det inte bara blir mer konsumtion. Exakt. Det finns mycket sådana där som är mm. ens egna förutsättningar mm. som får styra lite. Okay. Men i tidigare fas ju mer man kan spara bättre, men det är inget nödvändigt. Varje krona är ytterligare en del till den där snöbollen. Mm. Sen då, ju större kapital man har, ja, men då kommer avkastningen börja spela mer roll. Men ändå spelar avkastningen alltid roll. Men, men som sagt, det blir mindre skillnad här ju mm. mer du kan spara. Just det. Sen är det också att ha i bakhuvudet, en miljon. Varför just en miljon? Ja, just det, den är faktiskt bra. För Det, det... det bara är bara där vi slänger oss med ja. ofta. Kan man bli miljonär för att få kalla sig ja. miljonär ungefär? Men, men absolut, alltså, det bästa är man, vad är man ska spara till? Sätta ja. upp ett mål kanske? Så då är det ju lättare också om du har en målbild, alltså någonting du ser framför dig också. Precis. Men miljonen kan ju vara en sån bild ja. också. Det kan ju fungera som en sån bild, men inte för alla. Så där får man också försöka ja, men se någonstans det, det viktiga är ju att ha ett konkret mål. Mm. Eh, bli rik är ju ett ganska dåligt mål, för det är så vagt. När hur är lyckligt, man rik? Ja. Hur mycket pengar? Ja. Eller hur lite pengar? Men ha ett konkret mål. Om du vet vad ditt drömhus kostar. Mm. Liksom hitta den där siffran. Eller om du räknar ut, vad kostar det att jag skulle resa jorden runt under ett års tid? Vad kostar det ungefär? Eller miljonen, eller två miljoner, eller ett hundratusen, eller de mm. där första tiotusen. Bara du vet vad dina privata målsättningar är. Men ha ett konkret mål. Exakt. För då blir det plötsligt ganska mycket lättare att börja räkna så här baklänges. Verkligen. Och, och liksom dö, döp kontot. Alltså döp ja. ditt ISK-konto, eller vad det kan vara, det då, till jorden runt ja. 2030, eller ja. vad det nu är. Då. Ja. Så att det blir liksom ännu mer konkret och ännu sig hela tiden om varför gör jag det här. Smiley som en strand, emojis som en strand, Exakt. paraply. Oh. Eller frihetskontot. Använd ja, sånt positive. som inspirerar. Ja, ja men exakt. Så, så blir ju det här lättare. Men som sagt, jag tycker verkligen att det är viktigt att påminna det här. Ja, men det är klart att det är efter var och ens egna förutsättningar. Bra att känna till. Liksom, att det, det är viktigt att, att det får en skjuts och att det har betydelse hur mycket man sätter in varje månad. Ja. Men just att bättre att börja spara än att inte göra det alls. Helt enkelt. Så, så ska spara en det. liten summa. <kled> och, och man kan ju också påminna sig om att Pengar du sparar, det är någonting du avvarar idag som du inte köper. Men då kommer de där pengarna börja jobba för dig. Mm. För oavsett hur mycket eller lite, det kommer ändå ta en viss tid. Du kan mm. inte bli miljonär på en eftermiddag. Så riktigt enkelt är det ju inte. Så det kommer ju ändå ta en viss tid. Och kom ihåg det att ju mer du kan avvara, mm. ju mer kommer pengarna börja jobba för dig. Att du inte bara går till jobbet och jobbar för att få pengar utan de där pengarna som du också sen sätter i arbete kommer vi börja jobba för. Ja, men just Det, det ser du är en bra sak. Att sätta pengar i arbete. Det är ja. uttrycket jag gillar jag. Det verkligen det handlar om. Pengar på sparkonto, de jobbar inte. Nej. De ligger där och, och eh, myser eller latar eller vad de nu gör och det händer ja. inte så mycket, förutom att de kanske minskar i värde då, över tid. Men pengar som investeras på börsen, de jobbar ju verkligen. Eh, och det händer någonting under tiden. Det är, det är ju en fin tanke. Det är en, fin, det är en härlig känsla också. En sak jag tänkte komma till. Här har du räknat eh, inte på några former av avgifter. Nej, eller hur? Nej, nej, det här är, är en avkastning bara. Precis. Det är viktigt att tänka på om man nu väljer att investera i fonder som faktiskt har avgifter. Ja. Det finns ju väldigt låga avgifter, indexfonder, men du kan också välja lite mer aktivt förvaltade fonder då, som har en avgift. Det är bara bra att tänka på att avgiften också har betydelse, även i den här kalkylen. Ja. Det blir en negativ ränta på ränta om man betalar för mycket. Mm. Exakt, så att det gäller verkligen att utvärdera det där. Det är klart att det kan finnas en poäng att välja en, en aktivt förvaltad fond som man tycker har en intressant inriktning och sådär. Men, men tänk till vad, vad du tror att den ska ge för mervärde gentemot avkastningen du kan få bara i ja. Inex, ja. för det, det är indexfond, exempelvis. Min tanke är ju att det är två procentenheters skillnad i avkastningshoppet. här. Och det är vad det kanske kan leda till mm. om det är en fond som kostar för mycket. Säg att indexet som den följer, eller den marknaden som den följer kanske skulle ha gett 10 mm. men tack vare avgifterna så blir det borta. Mm. Då märker man ju hur mycket längre tid mm. det tar. Så att, det du säger är ju egentligen att se till att ha koll på avgifter, förstå att de jobbar mot dig, mm. men bli inte dumsnål heller. väl inte Nej. bara absolut billigast-fonder. väl några billiga fonder. Men fundera över vad vill du ha för sparande? Vart Exakt. vill att pengarna ska jobba för dig? Exakt, och jag, tycker, jag gillar tanken på att man kanske grundar ändå en fondportfölj ja. med en billig fond och sen toppar med de här lite mer smalare, kanske bransch eller landfond eller hållbar fond eller vad det kan vara, som ju behöver vara aktivt förvaltad i en högre utsträckning än globalfonder. Där passar index väldigt bra ofta. Exakt. Så det gäller att tänka till också med andelarna och hur du fördelar dina fonder. Ja. Men, så summa summarum. Det går att spara ihop till en miljon. Fundera över vad är liksom din målsättning? Vad är det du vill åstadkomma mm. i livet? Använd den här miljonärskalkylatorn. Den ska liksom upp på väggen, studera den, hitta liksom inspirationen som krävs för att du ska få det här mm. arbetet igång. Få den där snöbollen att börja rulla. Om mm. det är 100 hundralapp, om det är en femtiolapp, om det bara är en, en krona du kan avvara nu, så kommer den också att kunna bidra till just det där slutmålet. Absolut. Viktigast att komma igång. Viktigast att komma igång. Mm. Och se till att fortsätta. Lägg på lite snö på den där snöbollen. Mm. Se till att fortsätta det månadssparandet så länge det bara krävs tills du har nått målet. Och just det är egentligen min fråga till dig. Hur mycket sparar du? Ungefär hur mycket av lönen avsätter du? Eller har du en bestämd summa just du sparar? Dela gärna i kommentarsfältet så hjälper vi och inspirerar varandra. I nästa avsnitt av den här aktieskolan, då ska vi gå igenom kontoformer. Så det här vill du inte missa. Häng kvar och se till att kolla in nästa avsnitt.